Hej! Nu så tänkte jag och Brander göra en liten makeup challenge. Jag ska alltså sminka Brander utan att se. Och ja, Brander är mitt offer om ni inte förstod det. Hello. Yay! Kommer paja mitt smink. Åh oh, nej, det här kommer bli så svårt. Nej. Vad ska du ha? Jag ska ha mineralpudret. Där. Ja, det här är ju då Branders mineralpuder som hon ska ha på sig. Eller ja, det är mitt puder. Mitt puder på Brander som förmodligen är lite för ljust. Jag känner ingen. Jag kan typ trycka in den lite grann på. Gör jag? Vad fan gör man nu då? Jo, nu ska vi sätta på lite rouge och bronzer. Men nu vet jag ju för fan inte vart. Nej. Vart? Jag tycker så. Vänta. Den är rosa, vi har highlighter. Den är brun. Då får du typ titta mot den här gången. Okej, nu är jag helt normal att titta. Helt normal. Okej, vad så? Rouge, bronzer och highlighter har vi tagit. Nu ska vi göra ögonbrynen. Och det här kommer bli så svårt. Okej. Gå på andra. Är jag klar där nu? I think you like it. Okej, så blunda. Det är alltså brun ögonskugga, eller? Brun ögonskugga. Mörkbrun. Ska vi ta eyeliner nu då? Jag kände det här! Jag har vågat öppna ögon. Jag kände det! Det är inte där kan jag säga. Oj! Du hade bort öra nästan. Ja, så ser jag andra. Okej, då är vi klar med eyeliner. Nu ska jag ha mascara. Mm, klart. Ja, men vill du ha läppstift? Mm. Nej, det här får räcka varandra. Mm. Ja, det blir fint. Är vi klar nu? Har jag gjort allting? Ja. Vågar jag titta? Gör det. Nej!
Ta-da! Men alltså, måste du kolla? Nej, men du har jättemycket highlighter. Skitsnyggt. Oj, jag har lite googlare. Jag vet inte vad du gjorde med highlight. Eller när vi... Vänta, paus. När du gjorde ögonskuggor i röret. Åh, oh, herregud. Men alltså, du har fått två. Vi måste zooma in på varandra. Det sitter kvar, så ska vi zooma in på dig. Ja, men det här var ju fint. Very nice, very nice. Very nice. Mm-hmm. Jag ser ut som en sån här... En jävlar att bäras. Ja. Mm. Jag avslutar väl det här då. Så kan ni försöka själva. För det var inte så jävla lätt. Hejdå!